Hejsan YouTube och välkommen till en ny serie här på YouTube som jag kommer nu starta för mig själv. Det heter, ja men for fuck's sake. Nej, den heter inte for fuck's sake, utan det heter Svedas Klassiker. Och nu kommer jag köra ett spel som jag växte upp med. Det här är verkligen början på mitt childhood. Och jag vill verkligen att du ska följa med det här äventyret. Jag kommer spela det här och troligtvis känna en jävla massa med nostalgi. Jag hoppas ni också har spelat det här tidigare. För det här är verkligen ett hur awesome spel som helst. Så vi åker upp på stranden. Ingen storyline här. För det behövs inte i såna här klassiker. Så det som spelet går ut på är att hoppa på de här lådorna. Och få äpplen. Och sen genom klara banan då. Du får extra liv också. Ifall du dör. Det är något man inte får för nu för tiden. Nu är det bara respawna, du får hur många lys som helst. Och vi kommer få lite hinder emellan. Så jag kan snurra och jag kan hoppa. That's it. Wee! Åh, vilket snyggt sånt. Han tog sönder lådan. Och den där lilla saken, den försvarar mig ifall att jag skulle kunna dö. Då är det typ med lilla Guardian Angel eller något. Ah shit! De här stupparna på. Det är verkligen nostalgi på hög nivå för mig alltså. Jag vet inte när det här spelet kom ut, men det var verkligen mitt första spel jag någonsin fick. Innan Tetris och sånt. Jag är inte så gammal, herregud. Okej, så den här C är en checkpoint-låda. Som jag skulle dö, då spann jag här. Wee! Oh my god! Oh, nu har jag tre masker och nu kan jag springa! Rampage! Fuck yeah! Fast om jag hoppar ner där så dör jag ju klart. Kolla vilken rampage! Det finns två lådor här. Jag kommer ihåg rätt och... Nej, exakt. Så kan man komma på den andra sidan. Nu ska jag gå till den andra sidan här. Jag vill ha alla lådor. Om man får alla lådor så kommer man få så här någonting som kallas för diamant. Eller gem. Jag vet inte vad man kallar det. Utan... Det är typ för att... progressa i spelet totalt. Okej, så de här lådorna kan man falla igenom. Och de vill jag inte falla igenom. Så den här aktiverar allihopa. Det var verkligen bra. Det här är MLG skills för oss som var unga. Oh my god. Ah, nej, missa en låda. Fuck yeah! Shit. Okej, okay, då måste jag starta den här gången. Fuck. Och nu kommer inte jag få någon jam eftersom man måste göra det första försöket. Vilket är ganska irriterande. Tänker du hur irriterad man blev när man var ung? Man satt och spelade här hela jävla livet. Ja, nu spelar det ingen roll. Jag vill testa den här igen då. Det spelar ingen roll i mina andra lådor nu, för jag kommer inte få något jam ändå. Men jag såg i alla fall att det var ett liv här. Stämmer det? Yeah! Jag hade rätt. But yeah! Oh, där är portalen! Yeah! Första nivån avklarad. Okej, så det här är worldmappen alltså. Ja. Inte mycket att säga med det. Nu testar vi Jungle Rollers. Okej. Så nu är det TNT. De ska man inte röra. Eller man får röra dem. Se om man kan gå nära dem. Men, börja hoppa på dem. Aha! Så exploderar de. Ganska uppenbart. Stabila sprängämnen. Ah, skum! Fucking hell! Du stinker! Jävla skunk. Fuck yeah! Skunkar! Fuck you. Oh, nice! Vilket extra liv också.
fan vad jag vill. Oh, just det, där. Den där damen längst ner. Den gör så att om jag tar tre stycken av sådana där, då kommer jag till en bonusrunda. Jag såg man gjorde. Oh, shit. Du vet. Ja, de belönar en om man hittar alla saker så belönar man en. Men bonusrunda, det tycker jag var ett jäkligt bra koncept. Och sådär, nice. Just det där gröna gemmet som du ser. Om man har ett grönt gem så kommer man kunna få en plattform där. Men vi har ingenting som vi ska skaffa. Över. Yeah. Över. Fuck you, skunkar. Alla bara försvann. Oh shit, just den här. Det här var jag alltid sämst på att ta. Nu vet jag bara att man ska hoppa. Oh fuck, jag är fortfarande sämst på det. God damn it. Oh fuck. Fuck you. Sådär. Oh, yeah! Tre stycken! Bonusrunda! Och om jag förlorar den här bonusrundan, då kommer jag inte kunna göra den igen. Det är lite harsh, men fortfarande rättvis eftersom bonusrundan är bonusrundan. Vi ser. Hopp! Yeah! Det räcker bra. Eller hur? Undrar vad jag fortsätter säga. Och så... Och så... Oh, tjena! Nu är vi... Åh, vill jag spänna? Oh, yeah. 2% bara! Oh my god! Jag skulle inte så långt! Och så går vi tillbaka. Jag fick lite liv i alla fall. Det var bra. Och över! Oh, oh, fuck sake. Jag är fortfarande sämst på det här spelet. Förlåt om jag suger. Men det var ett tag sedan jag körde det här. Dessutom har jag gjort mer old school genom att jag har kopplat in min egna kontroll och så. Jag kan lämna en link i beskrivningen om ni vill göra det själva. Om ni vill spela med en PlayStation-kontroll på... Ja. Fuck, jag missade tre stycken. Det var antagligen de som man måste ha en gem för. Så jag kan nog inte ta dem. Och för er som undrar så spelar jag på en emulator. På datorn. Så jag emulerar det här egentligen. Så självklart har jag originalskivan. För att jag har sparat den ända sedan min childhood. Men jag har inget PlayStation 1 eller PlayStation 2 längre. Så det blir lite svårt liksom. Och de säljer det för typ 2000 spänn här i Sverige just nu. I alla fall där jag bor. Så det är lite... Nja, jag tror jag ska köra en emulator. Och chabla! Chabla! Det här var en av mina hat... Alltså jag hatade den här banan när jag var ung. Nu kommer jag ihåg den. Och den här! Alltid var den här! Jag dog på den hela tiden! Men nu... Fuck you, bitch! Ha! Oh, shit! Fan vad snyggt! Yeah! Yes! Fan vad grym jag är. Jag vet inte om det här är äkta språk de sjunger på eller inte. Det kan vara indianspråk, jag vet inte. Indianspråk. Native American. Woo! Åh, det här spelet är så jävla awesome. Varför kan de inte göra likadant spel nu för tiden? Naughty Dog, om ni hör det här är ett public announcement från mig. Kör på såna här spel i framtiden, inte till Bioshock. Ja, visst, Bioshock var ju ganska trevlig också, men... Såna här spel saknar jag. Jag saknar det så jäkla mycket. Jag vill att ni ska göra en till Crash Bandicoot till PS4, eller PC. Holy shit, okej. Okej, jag blir inte fistad av den där. Det kan vara ganska mycket. Fuck yeah, bonusrunda! Och
Okej, så nu måste jag vara snabb så att det inte... Rage. Ow, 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 ow. Det måste nog göra jävligt ont. Ska vi se. Oh my god, oh my god. Sådär, ja. Och så tar jag. Fuck yeah. Jag kanske får alla boxar den här gången. Jag kanske får gem. Yes. Tjenare. Så där kommer vi till någon fistande taggdilder alltså. Åh nej, har jag slutet redan? Åh nej, jag måste ha gems. Hoppas att jag missar någonting då. Fan, jag trodde jag skulle få gem. Eller? Nå. Fan. Shit, det var ganska många boxar. Okej. Okay. Jag vet. Jag har ingen gems, jag kan inte få dem. Oh, den här banan minns jag. Åh, fy fan, den här banan hemsökte mig när jag var ung. Jag vill inte spela den här. Som du hörde, ganska hemsk musik. Oh. Ja, du trodde rätt. Den där stora stenklumpen kommer att rasa mot mig. Okej, okay, okej. Okay. Då kör vi! Kom igen nu! Fuck it. Oh, damn. Fan, det är svårare än minsta. Damn, jag trodde jag skulle bli mosad där. Och sådär! Judea. Och spring, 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 spring! Det är så jävla svårt när man inte kan använda analogspakarna. Och så använda pilknapparna, det är så ovant för mig. Men det är fortfarande påminner om hållskålningen. Åh, oh, shit, åh, oh, shit, åh, oh, shit. Ja, låda, låda. Jag vill ha alla lådor den här gången. Shit! Hoppas inte man behöver jämföra att få alla lådor här också. När jag kör det här också. Spring, spring, spring! Åh, oh, shit! Fjärilar, flytta på er! Flytta på er på här. Åh, låda! Åh, låda! Shit! Jag råkar flinga iväg när jag glömt. Spring, spring, spring! Han börjar bli närmare! Spring! Yes, jag har slutet! Fuck yeah! First try, bitches! Spring tillbaka här! Nej, jag vågar inte. Nej, jag vill ha min gem. Jag vill ha min gem. Fuck yeah! Yeah! Jag fick en gem! Sexigaste posten ever. Ja, med det där så kommer jag avsluta här. Hoppas ni gillar det här avsnittet. Och lämna alltid en like. Eftersom det är en ny serie så uppskattar jag gärna om ni visar support här. Så om ni gillar det här avsnittet och vill fortsätta, lämna gärna en like. Och så får vi synas till nästa episod av vad jag än gör. Det kanske blir lite mer av sånt här. Faktiskt. Vi får se. Peace.